Okej, då ska jag köra mer Amnesia. Och nu har jag hittat en bana som verkar intressant. Den verkar vara högkvalitativ. Den här. Ofta den är tysk. Fan vad coolt. Eller jo, det stod ju. You awake in a strange building. How did you get there? Ska det nog stå. Och jag spelade in på ett annorlunda sätt, så om det blir korruption på bilder och det, då får jag ursäkta. Jag har inte kunnat spela in så här, men jag får bättre prestanda om jag spelar in så här, men ja. Okej. Det är upp... Eller att sova i sängen är överskattat. Jag sover hellre på mattan. Jävlar vad liten matta. Vad har jag skrivit nu då? Memento. What? Where the hell am I? Oh, there's a note on the table. Let's see what the text is about. Jag ska bara... Vänta lite nu. Jag vaknar upp. Det första jag skriver är... Vad fan är jag? Ja, men vänta. Det finns ett papper på bordet. Hello. Do you want to know where you are? Do you want to know who you are? Well, I won't tell you. At least not yet. I prepared notes for you. They are spread all over the castle. If you want to survive, you should follow my orders. Get out of this room. In the floor next to the door, you will find a little storage. In this storage is a key. You will need it to open the next door where my note is. And now do what I told you or die. The Lurker. Ja du, det är uppenbart att jag ska in hit. Jag kan säga att informationen om den här är att den är ungefär 45 minuter. Förmodligen kommer det ta 3 timmar för mig. Då. Den är högkvalitativ, penumbra musik och den är... Vad är den för någonting? Den är... Åh! Inga jumpscares stod det. My ass. Åh, hela jag bara, inga jumpscare. Och sen håller på att skaka sönder. Det här sög. Jag vill inte ha jumpscares. Men tyvärr. A note for you, too. Dante stod one på första. The next step is getting out of the mansion. Oh, kommer man komma ut? I left some things for you here. They should be useful. We don't have many tinderboxes and oil in this castle, so you should use it only when you need it. The only way to get new equipment is visiting a storage. One of those storage is nearby. You just have to open the door next to this desk. The key who unlocks the door is in the second drawer. To get out of here, you have to find the key to the staircase corridor. Ofta det ens ett ord. The key should be in the bureau. And don't forget to visit the storage. The Hungry. Jag är beredd på... Precis vad jag har längtat efter. För en general Stefan tvekar inte. Han bara springer. Nej, det är ingenting. Så jag blev rädd helt i onödan. För igelodigle, alla tittar på mig. Hallå? Vänta, det är dit de vill att man ska gå. Oh, jävla fan. Inga jumpscares. Är det Bibeln? Jag ser inte vad som står här. Det står väl Bibel på tyska. Bibelnsdagen, Hagendagen. Ein war der Klein. Nu ska vi se. Hallå? Ursäkta mig. Men en general Stefan vill...
Inte var rädd. Inte var rädd. Jävla fan, inga jump scares. Mm, eller hur? Jag är besviken av alla blixtar och dunder och magiska stunder. Ska vi se. Finns det ingenting här som jag har någon användning för förutom flygande mattan från Aladdin? Oj då. Det var min dyra vas från min mormor. Kommer du ihåg det? Som om det var igår. Hon sa: här får du en dyr vas. Ta inte sönder den med en stol. Och vi vet alla hur det slutar. Jag gillar att det lyser igenom den. Okej, dit vill jag nog inte gå. Så jag tycker vi går upp igen. Eller inte. Men jag gillar ju inte att det är så här. Här är ett helt vanligt hus och sen bananerna. Oj, vänta, här är allting sten här plötsligt. Alltså, staircase corridor. This door is locked. I will need to find a key. Ja, just det. Vad fan hände med nyckeln? Jag kommer inte ihåg var det stod att det var någonstans. Vänta lite nu. Rent tekniskt sett så borde den vara här någonstans. Oj då. Det där var i alla fall inte mormors kära vas. Det var Gustavs. Och den bryr sig ingen om. Lita på er lådor. Jag har ett uppdrag att genomföra. Och det är att hitta en nyckel. Som jag inte hittar. Jag tyckte jag såg någonting. Åskviggen. En guard. Vilket betyder en vakt. En guard. Okej. Det kanske stod vad jag gjorde, men jag tänker inte göra något så pinsamt som att läsa om det jag nyss läste. Den är uppenbarligen bakom en så här. Ja. Ofta picked up huge key. Alltså den är så jäkla stor alltså. Spring. Spring, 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 spring. Staircase corridor. Woo! Åh, det här ser till det. Jäklar vad ljust. Eller bara, det finns inte mycket tinderboxar och olja. Men vi har tänt varenda fackla som finns i slottet. Så, ja. Nej. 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 Åh, hela makaroner. Den bara. Åh, oh. Jag sög. Men det här löser jag. Om den där kunde vara sådär. Perfekt. Ja, exakt. Okej. Kom igen, ta den då. Ja. Jag ser vilka talanger min gubbe har. Åh, nej. Nej! Fan! Nej, vad gör du med min låda, den jäveln? Ja, nu får det vara så där. Åh, hela makaronen. Spring.
Jag kan inte stänga dörren. Åh, oh, shit. Han kommer ta sönder. Jag kommer inte upp. Vänta, jag kanske kan. Nej. Kom igen, gubbe. Du är skapad för det här. Nej, det var det fan inte. Det där sökt så jävla. Jag trodde han kunde ta sönder den, men sen gjorde han inte det. Så jag typ, han kan inte ta sönder den. Aha. Ska det vara så här? Du kan gärna gå, vet du. Du behöver inte simma. Om jag bara kunde. Jag är så jäkla bra alltså. Där. Japp. Vänta, jag kan göra så här. Jag är fan bäst. Okej. Okay. Jag tänkte lura bort den, men det gick ju fan inte. Kan du komma hit? Nej! Åh, hela makroner! Dra spaken! Åh, nej! Spring! Nej, jag har tid på mig. Äsch, oförbar. Det var inte så läskigt som jag trodde. Varför ingen vatten här för? Eller det var läskigt, men jag trodde det skulle vara mer stressigt. Jag vill ut! Nej. Hade dörren är för stor. Men med min gigantiska nyckel som jag slösade så kunde jag kanske ha öppnat den. Upp eller ner, upp eller ner, upp eller ner, upp.
Ja, det går självklart inte gå dit. Och dit vill jag inte gå, för arkiven, det är alltid ett läskigt ställe. För det börjar på A. Ja, men det här är ju ännu värre. Cellar. Åh, ja. Man sparar ju det bästa till sist. Jäkla. Åh, vilken tur att jag hann komma ner. Det här är inte bra. Ursäkta mig, arbetar du här? I så fall vill jag ställa dig en simpel fråga. Hur mycket får du betalt? Jag hoppas han spanar. Ja, han kommer säkert inte att spana. Då tror jag alltid de inte spanar förr eller senare. Kanske? Är det att han går runt och sen bara bu? Gick det på den lätta? Tror du verkligen var på andra sidan? Det här sög. Åh, nej. Vänd dig om. Nej. Det där kanske är hans patrull. Eller patrullerings. Okej. Det här suger. Vad ska jag ge mig, gubbe? Han ska ju bara, if I want to go in the room which is guarded by this monster, I should be very careful. There's a second floor in this area. Maybe I can go there. Är det? Oh shit. Nej. Jag har allting under kontroll. Dock om jag öppnar dörren så kommer han typ. Åh nej, min gubbe fuckar sönder. Nej. Nasse! Militär Nasse! Thank you.
Jag kommer inte upp. Hände någonting? Jag vet inte om någonting hände. Det här är min tur. Ja. Oh shit. Åh, oh, han såg nog mig. Jag tänkte först om det var något så här. Ja, men det kanske är något låtsas ljud liksom, för att man ska bli rädd. Eftersom det försvann så fort, men då såg han för mig. Kul, låten fortsätter. Wow. Säg att det här är lite bättre ställe. Snälla. Åh, oh, jag hatar arkiven, för det är alltid så här. Precis det där. Det där händer varenda gång i alla arkiv. Det här är dock bra. Eller så var det inte bra, för nu har jag fastnat. Nu har jag inte fastnat. Ofta picked up simple key. Den är så jävla lätt. Det går att fejka den jättelätt liksom. Alltså, min gubbe. Kom igen. Det där förväntade jag mig. Alltså, det roliga är att man tar den där sandy potion, men det hjälper inte. Man är lika skakig för det. Eller inte. Ofta nyckeln kan inte användas på det där sättet. Det är omöjligt. Nolla, du trodde inte jag var beredd på det där. Hur många år tror du inte jag har bott i det här slottet? Hallå? Ja, det sög. Är han borta? Åh, jäklar. Kan man göra så här? Nej. Funka? Nej. Jag är tvungen att vara den med två. Det är garanterat någonting illdådsaktigt här. Jo. Alla vet att om det är ett tomt skafferi i 11 000 det heter, då kommer någonting hända. Leverum.
Det är förmodligen inte den här, men jag kan hoppas att det är den här. Spring bara. Jag trodde faktiskt att någonting skulle hända mer fortare, typ att den typ... Att den inte slår sönder. Jag tänker, det är ju fan motorsåg Stefan och allting. Han kommer ju med sin... Det händer något. Jo, nu är han förbannad. Han typ... Dörren är ju låst! På min vakt var inte dörrar låsta. De var helt öppna. Och nu är det meningen att man ska vara jättesmidig. Springa, dra i spakar och sen springa tillbaka. Men en general Stefan gör inte sådana fånerier. En general Stefan fegar. På ett Stefansaktigt sätt. Dock vänta. Jag vill fan kolla vad som var i det där rummet. Det kanske är något jättekult. Typ blommor, buketter. Ja, det var det ju inte direkt. Det märks att han inte har varit på gott humör. Han inte. Jag har ingen by... Eller... Vad heter det? Jag har ingen bokhylla. Och då blir min gubbe helt fuckad. Han typ bokhylla. Jag måste bli yr. Snälla. Spring bara. Wow. Jag klarade det. Jag var jagad av alla, men jag klarade det. Och min gubbe typ. Det är helt sjukt. Jag klarade det. Jag sprang 3 meter. Wow. Halleluja. Jag gillar att det glitchar och allting. Och skapar en så här högkvalitativa banor. Oh. Ja. Alltså, jag såg inte en zombie för jag gått åt fel håll. Förresten. Varför sover min gubbe alltid på golvet? Han typ sängar det för mesar. Jag sover hellre på golvet. You are dead. You're such an idiot. How blind are you? Following the orders of a stranger. Well, your stupidity will destroy you. You have no chance to escape. And my guard is coming to kill you in a few minutes. You have no chance. Your hands and fingers will taste awesome. Good night, dumbass. Merciless. Åh, nej. Åh, shit. Men att han skriver det, han bara, Jag vill se. Nej. Alltså, eller han typ, var är de? Vad är mina fingrar jag ska äta? Han är så besviken, jag tycker synd om han. Alltså, jag bara, den motorsåg Stefan av högsta kvalitet. Och nu går han iväg. Jag vet inte vart. Han kommer få en egen film. Legenden om motorsåg Stefan. Hur han inte fick sina fingrar. Japp, inga buggar i det här högkvalitativa banorna. Nej.
Eller så kanske det är menat att det ska se ut sådär. Och det suger. Ja, det här kan jag fan inte gömma mig bakom. Ja, det här låten lär vara copyright så det bara skriker om det. Oh, jäklar! Vad gör du för någonting? Inga jumpscares! Det är till level room. Alltså, hela han typ, hjälp mig! Mitt ben! Mitt legendarisk! Åh nej! Flytta på dig kropp! Åsch! Så det är så efter livet. Jag typ, jag kan inte stänga dörren för ett lik är i vägen! Och liket tar sönder stolar och bord. Det här är inte motorsåg, Stefan. Ja, han hör det där. Han bara, jag hör någonting. Det är någonting som nuddar det där liket som ligger typ i skåpet. Kan det vara någon i skåpet, tro? Någon vid liv? Nej, det är omöjligt. Helt enkelt oacceptabelt. Det går inte. Den här värld fungerar inte så. Så därför ska jag gå omkring med min öppna mun och ta över hela världen. Det är som de säger, det man inte ser och det man inte vet gråter man inte över. Men jag hör dem, så jag gråter fortfarande. Kan han inte ta semester? Det är vid sådana här tillfällen jag skulle ha tagit med min schackpjäs. Jag kunde ha spelat schack med det här liket. Jag hade kunnat haft en så bra stund. Men tyvärr så har jag inte det. Och han kommer säkert inte försvinna. Oh shit. Ja, det är nu jag så jäkla kör. Nej. Flytta bara, jag vill stänga dörren. Nej. Dörren kommer bugga. Du tar sönder dörren, den jävel. Nej. Jag är så körd. Jag kan inte stänga den här dörren fast i vägen.
Man kollar åt ett annat håll då. Ja, men vad fan? Jag är bäst. Jag är så jäkla bra. Är det efterblivet att han inte, att det här funkar dock, men. Okej, vänta. Jag ska försöka smyga ut när han går ut. Eller han är ute nu. Spring, spring. Om vi har tur så despawnar han. Åh, den här banan var värre än jag trodde. Den är jävla bra dock. Den är bra gjord, det måste jag säga. Jag tror nog han kommer försvinna snart. Eller? Glitchy textur, högkvalitativ mapp. Rasuger. Han är despanat. Det här är kung. Alla de här heter Erik. Jag ser det på håret. Förutom han heter Bert. Det ser jag tack vare hammaren. Hammarbert som vi kallade honom när han var ung. Vad är det här för något? Men vänta nu, vad var det i källan då? Jag vill till källan. Är det habbelureri? Har inte jag en lampa? Jo. Jaha. Jag vet inte direkt vad poängen var där. Varför jag kunde få det där. Och jag antar att jag har klarat spelet. Snälla. De hade inte en chans. Inte ens en motorsåg Stefan. Jag är nöjd. Producerad av Arto LP. Also known as Marco Correstatic LP Akka Gregor. Han har flera olika namn. Hans Hukkebang. For testing and given essential ideas for the story of the other. Vad sägs om en motorsåg, Stefan? Alltså, nej men det där är ju briljant. Hur kunde vi inte tänka på det? And thanks to you for playing it.
Mera tack, tack. Ja. Är den här banan var fan bra. Den var riktigt bra. Alltså det var ju så här glitchar och allting sånt där. Utöver det, det var jag lite besviken på grund av att de hade sagt att åh, high quality. Men alltså storyn och allting var high quality. Alltså, eller storyn, jag läste inte så mycket. Men alltså, jag menar hur det spelar ut sig. Jag menar det var intressant och det var bra. Det var inte så överdrivna grejer där det jumpscares hit och dit. Där man inte fattar någonting. Utan det blev det ingenstans. Det känns bara vettlöst. Där hände det grejer och det var liksom lite pusselaktigt grejs. Då fanns det inget pussel i sig man skulle göra. Så ja, men ja, jag tyckte det var bra. Så ja, vi får hoppas att inte inspelningen blev helt åt helvete och att jag överhuvudtaget fick bild. Och om det är fuckat, korrumperade bilder och hej och hå, då får jag ursäkta för det. Jag kommer förmodligen dra upp den ändå dock, men ja. Så det var det. Så slabbadaboo.